Närma möjligt, va? Äntligen hemma. Känner du? Kamratandan sitter i väggarna här. Vad helst ska vi bo nu? Över eller under? Jag tar underslafen, du. Ja, då tar jag över. Då tar jag detta skåpet. Det gör du jävligt rätt i. Ja. Fri, Larsson! Det kom ni i militär. Tack så. Det här är väl som Kongo, men vad fan, det är ju i alla fall. Ja, men det är lite, lite, lite grann. Pang och grej. Ja. Trivs du, va? Jag har en telefon som går upp till Guds tro. Och när man ringer på så svarar han hallå, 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 hallå. Vem är det som ringer på? Det är frälsningsarmen som är här. Och öppnar här. Jag kastar alla sorgerna bakom min rygg. Och jag ser dem inte mer. Och jag ser dem inte mer. Öppna hakan, Larsson, för fan. Nej, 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 nej.